Förhörningarna är likformiga, bestämsidorna x, y och z. Vi börjar med x. De är likformiga, så den här och den där, deras förhållande är likadant med förhållande för den här sida och den här sida. Många elever läser den här och sen tar de x. Många säger så här. Okej. Gånger 18. Gånger 18. X är lika med 25 kan vi 5 gånger 5. 18 är 6 gånger 3. Och sen 30 är 5 gånger 6. Så ser ni att 6 kan man stryka. 5 kan man stryka. Så har vi x är lika med 15. Så skriver de här 15. Sen de ska läsa y. Den är som jag säger nu. Jag ska läsa y någonstans här. Y dividerat med 21. Alltså deras förhållande är lika med. Och sen plötsligt använder de 15, 18. Kanske det är okej. Men jag skulle avråda er att göra det. Jag skulle göra att ni ska använda den som är given, inte den som ni har räknat. Så ni har räknat 15. De har inte gett er den där värden ni har räknat. Men det är bra teknik när man löser nästan alla uppgifter är att ni kan bara använda den som de har angivit i uppgiften. Och det är fortfarande 25 och 30. Så att om vi multiplicerar med 21. Multiplicerar med 21. Så har vi y är lika med. Den här blir 1. 25 fortfarande är 5 gånger 5. Och 21 är 7 gånger 3. Och den andra är 5 gånger 6. 6 är. Jag tar bort den. 6 är kan man skriva som 3 gånger 2. Så att 5 och 5 stryker vi. Och 3 och 3 stryker vi. Så har vi 35 delat på 2. Det är 17,5. Jag tror jag har inte skrivit min enhet. Det är jätteviktigt att man skriver enhet också. Nu då. Den tredje. Z. Motsvarande 24. Deras förhållande är. Och den här är 25. 30 dividerat med 30. Multiplicerar man med 24. Multiplicerar man med 24. Så har vi z är lika med 25 är fortfarande 5 gånger 5. Och 24 kan vi 6 gånger 4. Och sen 5 gånger 6. Så de tar varandra. Så har vi z är lika med 20 cm. Det här sättet som jag läste nu. Ett jättebra sätt att inte använda miniräknare. Bara penna och papper. Ska vi ta B? Så vi har X, Y och Z som vi ska ta hand om. Vi ska börja med X där. Vi har X dividerat med motsvarande sida är där. 70. Är lika med. Lilla först. 48. Dividerat med 84. Och sen multiplicerar vi med 70. Multiplicerar vi med 70. Så har vi x är lika med. 48 kan man skriva som 12 multiplicerar med 4. Sen 7 multiplicerar med 10. 84. Det är dubbelt så många. Så har vi 12. Multiplicerar med. Vad blir det? 7. Inte dubbelt så mycket. Nästan dubbelt så mycket. 8 är dubbelt ju. 12 gånger 7. Det är 84. Ja, precis. Så att vi har 12 som vi ska stryka. 7 som vi ska stryka. Så har vi 40 centimeter. Ok.
Okej, ska vi titta på y nu då? Så har vi y. Det blir därmed 40. Alltså den här sidan är lika stor som, har samma förhållande med den sida. Eller motsvarande sida där. Inte den här 24. Därför den minsta sidan där är z där. Senare kan vi använda den. Men kom ihåg att jag har börjat från det stora. Så jag måste börja från det stora som är 84. Dividerat med 48. Så har vi, om vi multiplicerar båda med 40. Multiplicerar båda med 40. Så har vi y är lika med. 84 är samma som 12 gånger 7. Sen har vi 40 är 4 gånger 10. Och sen 48 är samma sak som 12 multiplicerat med 4. Så har vi 12, 12, 4, 4. Så har vi 70 centimeter. Ska vi titta z nu då? Som vi har sagt, z är dividerat med 24. Vi började från stor också. Så det måste vara 84 dividerat med 48. Multiplicerar vi med 24. Multiplicerar vi med 24. Så har vi z är lika med. 48 är samma sak. 12. Nej, vi använder 84 direkt. Multiplicerar med 24. 48 är 24 gånger 2. Ja, det blir lättare. Så 24 och 24. Och sen 84 blir det 41 centimeter. Eller? Ja, 42, inte 41, förlåt. 42 centimeter. Därför är det 84, 42.